Ja, Christian Sandberg, AIK, förlust i finalen här, eller ni vann ju finalen, men ja, det var ju en indirekt final så att säga, men ni kom tvåa i cupen här, vad är tankar kring det? Men det är väl surt att inte vinna turneringen, men vi vann matchen, jag tycker vi gör en väldigt bra match. Jag tycker både första, andra, tredje perioden, vi har ett övertag spelmässigt, vi åker mycket skridskor och bra match från våran sida. I stort i turneringen då? Berätta. Jag tycker första matchen mot Tälje är väl lite avvaktande från vår sida. Jag tycker det är lite mycket säkerhetsstånd från vår sida än från deras sida. Det blir lite böljande match. Jag tycker andra fighten Västerås så kom vi ut och sätter tonen från början och det är egentligen ingen snack. Och sen den här matchen så tycker jag vi förspelet, vi åker mycket skridskor och vi känns ganska starka även fast vi har spelat många matcher på få dagar. Ja, det känns som ni hade lite övertaget här i den här matchen redan. Ni styrde det lite på något vis. Ja, men det tycker jag väl. Jag tycker vi skapar en del chanser också. Vi kanske måste vara lite hetare i en sån här match och försöka göra. Bli lite mer skitiga, ta oss in på mål. Vi har några backskott där som han får plocka ner relativt enkelt. Men stora hela ganska bra match. Var det någonting som ni styrde upp efter Södertälje-matchen här och justerade en hel del? Jag vet inte om vi ser till matcherna innan Södertälje-matchen som vi spelar, så vi spelar på ett bra sätt tycker jag. Det var väl ett litet steg tillbaka där, Tälje-fighten rent spelmässigt. Men som du sa, jag tycker vi steppade upp i Västerås-fighten och sen byggde vi vidare på det. Jag är lite nyfiken just på dig då, och AIK. Du är ju mer eller mindre AIK. Du har ju varit med ett tag här nu. Så att, vad tror du om framtiden? Har ni något bra på gång? Tycker jag definitivt. Jag tycker vi har ett väldigt, väldigt spännande lag. Många duktiga hockeyspelare. Ser väldigt lovande ut. Ser väldigt stabilt ut. Borde kunna vara med och fightas där uppe. Så om du backar bandet lite grann, så har ni tagit steg varefter eller hur har det sett ut? Ja, alltså vi har ju varit egentligen senaste åren, så vi har varit där uppe och nosa och vi har blandat och gett lite. Vi kanske har varit lite för ojämna under säsongen. Jag tycker det är viktigt att försöka hålla en så pass hög nivå genom hela säsongen. Det kommer bli grymt viktigt i år. Det är ju som Allsvenskan som serie, en väldigt tight serie. Det gäller att man är med och inte har de där längre dalarna eller dipparna. Nej, men vi är jättenöjda så här, så nu ska vi stort lycka till i serien här då. Ja, framöver. Härligt, tack för det. Tack.